Ja, det har inte blivit så mycket sådana bloggar. För att det har varit sommar och jag har varit utomlands och and so on. Men nu när skolan börjar så kommer det antagligen bli lite fler. Hoppas jag. Och vi har fått lite frågor. Och vi tänkte svara på dem. Första frågan är då från Nils, 16 år. Tycker du jag är elak? Och det kan du börja på om du känner för det. Ja, nej, jag tycker inte han är elak. Men det var varför? Du då, Kim, tycker han är elak? Nej, det tycker jag inte. Han är min kompis, vare sig han vill eller inte, så det är skitbra. Det är skitbra, Kim. Jag vet. Och sen har vi fråga nummer 2. Som kommer från Lisa, 15 år. Ja. Ja. Skulle du bada i koblod och sen ta det i munnen och spotta ut det ibland och spotta ut det bland kohjärta och sen mixa allt till en dryck och dricka det? Nej, det skulle jag inte. Om det inte typ så här gäller liv eller död, typ att om inte du gör det här så kommer den här personen att dö eller alltså typ så. Då hade jag inte gjort det. Och sen så... Ja, sen fick jag då en fråga av Lisa som skulle äta mixad levande råtta som du hittat i tågstationen och sedan blandade med lite regnvatten och lammblod. Nej, det skulle jag inte, även om det är delikatess i Frankrike. Trevligt. Skulle du göra det? Nej, skulle du göra det jag sa innan? Nej. Eller jo, jag skulle göra det om det gäller typ liv eller död som jag sa innan. Men ja, förhoppningsvis så gör det inte det. Nej. Då vägrar jag äta det. Om det inte gäller något alls superviktigt så hoppar jag gärna det. Och nästa är från Hanna. Ja, 15 år. Jag vet inte vilken hon är. Och hon skriver kär. Du kan ju börja. Ja. No. Nej, men jag tror det i alla fall. Jag är inte så här typ 100% säker. Men shit, same. Så. Ja. Men okej, men vi säger kanske som är ditt favoritord. Jajamän. Och du kan ta nästa och läsa. Ja, det är från Mattias, 18 år. Vad gör du? Eller ja, vad gör du för intressant just nu? Jag skulle vilja säga att vi gör en vlogg. Ja, precis. Ja. Där. Och Vad sen? jag gör ju samma sak då. Såklart. Ja, då har vi en från Issa, 14 år. Hon frågar om vi är tillsammans med någon. Kim? Ja, han vet bara inte om det. Det är det bästa svaret jag har. Jag får nog säga detsamma. Ja. Säg Malik. Sen har vi en från AG som frågar om AG. vadå? Inte. Jaha, vad fan? 16. Ja. Så frågar jag, vill du ha mig? Vill du ha honom, Kim? Kim för en år. Ja, vill du ha honom? Alltså jag känner inte honom. Och så jag har inget emot honom, men jag skulle inte vilja bli tillsammans med honom. För jag vet ju inte vem han är, så jag vill inte ha honom. Jo, jag vill ha honom som kompis. Så mycket kan jag säga. Mer än så vill jag i alla fall inte in. Och sen kommer det från Rebecka. Hur mycket älskar du Zayn Malik? För mycket. Du då? Allt
så inte så jättemycket. Ja, kolla det var han ju. Inte så mycket, men han är väl helt okej. Han är helt king. Och en till från Rebecca. Ja, hon var 15. Hur mycket gillar du Nile Horan? Han är också där uppe. Bara att hon inte tar upp kameran. Ja, men jag gillar honom mer än vad hon gillar Fame. Hur mycket gillar du Nile? Helt okej. Han är het. Och hans irländska accent. Det är... Ingen pris i. Wow! Jag har inte sagt att han är mångkulturell. För den. Och jag bryr mig Asiat, inte. mexikansk och storbritannisk. Det visste jag inte, och jag bryr mig inte. Okej, och jag bryr Vet mig att inte. säger Malik betyder vacker kung. Jag bryr mig inte. Och en till då från Rebecca. Hur mycket älskar ni Justin Bieber? Lika mycket som han älskar oss. Jag har gillat honom väldigt mycket. Men I'm not a big believer anymore, om man säger så. Fast jag tycker att han är helt okej och att han är väldigt snygg så. Men inte mer än så typ. Och så kan ju du ta nästa. Vad vi? Har jag. Hugo, 17 år. 17 år. Frågade om vi tycker att han är ful. Och nej, du är Nej. skitsnygg. Ja, alltså helt seriöst. Och så har du magrutor så det blir ett stort plus om man säger så. Och du kan ju ta nästa också. Jaha. Det är från... Jaha. Krille. Som frågade om han får se våra magar. Och svaret på den frågan är nej. Nej. Sorry. Jag visar inte min mage för vem som helst. Alltså, ja. Som vanligt då. Så är det. Ja. Och så är det en från en som heter Lukas som är 18. Hur ska den perfekta killen se ut? Om du väntar jag ska börja. Ja. Helst blond. Eller emo. Ja, eller emo. Ja, alltså svart hår för mig då. Om du har svart hår är bruna ögon väldigt snyggt till. Men om du har blont hår så ska du ha blåa ögon eller grön. Fast grön är nästan snyggare till svart hår. Eller så brunt. Men ja. Om det är asiat är det väldigt sött. Det är faktiskt sant. Det är det. Jag ska, eller sen har vi en fråga från Pauline, 15 år. Vilken är den bästa dialekten? Göteborgska. Skånska. Göteborgska. Skånska. Göteborgska. Skånska. Och Och sen nu har vi olika uppfattningar. ja, mm. Sen har vi en som heter Tia. 13 år. Vad tycker du om mig? Svara ärligt. Jag kan börja. Jag tycker ingenting om dig. För jag känner inte dig. Jag har inte ens träffat dig. Aldrig sett dig. Det blir mitt svar. Ja, jag tycker då att hon är sjukt snäll och söt och grymt bra vän, kompis. Ja. Och sen har vi en sista fråga. Från Kevin. 22 år. Har du haft roligt idag? Jag kan börja. Ja, det har väl varit helt okej. Eller något sånt. Ja. Ja, vart chill. Ja. Tills man vaknade och var trött. Ja. Jag var uppe ganska sent igår. Ja, Fest, du vet. Väldigt. Ja, skitsamma. Jag sov ändå ganska länge idag så jag var skittrött när jag vaknade i alla fall. Men det kan komma väldigt oregelbundna videor fram till sen. Vi börjar skolan den 19 augusti så det kommer väl vara lite så här då tills dess.
Men vi hörs. Hejdå.